Dagens ord och dagens tecken hör samman med de här. Känner ni igen dem? Det är de tre vise männen, de österländska stjärntydarna, som fann vägen till det nyfödda Jesusbarnet efter att de hade följt den här, Betlehems stjärna. Och jag ska återkomma och berätta lite mer kort om de tre vise männen. Men först så ska vi lära oss hur man tecknar de vise männen. Och till att börja med så tar man bort det. Så det blir vise männen. Eller vis man om man pratar om en av dem. Och det tecknas på samma sätt, men man har bara lite olika munrörelser om man pratar om dem allesammans eller om en av dem. Ett krokfinger. Duttar lätt mot tinningen och så säger man vise på munnen. Ta det en gång till. Och tänk på att dutten ska vara ganska liten, inte liksom stor, utan en ganska liten sån här. Och sen har vi tecknet för man, som i det här fallet då blir vise männen eller vis man. Och man är i det här fallet motsats till kvinna, så att vi får rätt man. Man brukar sätta en öppen hand så. Och sen så kan man tänka sig en keps eller en näbb. Som man drar framåt, så att öppen hand som stängs rakt ut framåt. Keps eller näbb vet jag att många säger att det är lätt att komma ihåg då. Och då blir det, alltså, eller man. Beroende på om man pratar om en eller flera. Så tillsammans, om vi tar vise männen, så blir det, alltså. Och vill man säga vis man, så blir det, alltså. Och vilka var då de här? Man brukar tala om de tre vise männen. Men det är faktiskt så att man vet inte hur många de egentligen var. De har blivit tre i traditionen. Och det hör samman med att det är tre gåvor som de har med sig till Jesusbarnet som omnämns. Kommer ni ihåg vilka de var förresten? Guld, rökelse och myrra. De tre vise männen har också namn. Kaspar, Melchior och Baltasar. Eller Kasper, Melker och Baltasar. Om man försvenskar det. Och deras namnsdag är faktiskt den 6 januari. Även i den svenska kalendern. Ja, de tre vise männen har även internationellt andra namn. Ibland brukar de kallas för de tre heliga konungarna, de magiska kungarna. Till exempel i Spanien så är det just de magiska kungarna, Los Reyes Magicos. Och det är de och inte jultomten som faktiskt kommer med julklappar till barnen. Nu ska vi dock säga att Spanien har väldigt många olika traditioner. För man har väldigt starka, man kan säga, lokala delar. Och det är inte så att jultomten då inte finns. Men generellt sett så är det faktiskt så att det är på 13-helgen som barnen får sina julklappar. Och då är det just de här magiska kungarna som kommer med presenter. Som också kommer med presenter till barnen. Vill man besöka de tre vise männens reliker, så kan man göra det om man besöker domkyrkan i Köln. Så dagens ord och dagens tecken var de vise männen, alltså. Hoppas ni har det bra så länge. Så ses vi igen.